Simon, ja, vilket underbart fotbollsmål. Berätta. Ja, vad ska man säga? Det är inte en grej man sätter 10 av 10 direkt kanske. Men... Nej. Nej, det är ju att jag löper in i boxen och sen ser att bollen kommer bakom. Och så det är att försöka få en träff på bollen och ja, få den mot mål. Och det lyckas ju helt okej den här gången. Har du gjort några vackra mål någon gång tidigare? Nej, jag tror det är svårt att toppa den här faktiskt. Nej, så är det ju.